I veckans program summerar vi säsongen. Vi tittar på extra material, men framförallt så ska ni få se helt unika bilder från rånet i Ängelholm. Välkomna ska ni vara till säsongsavslutningen av Blåljus med Robert Umovic och Karim Ottosson som vanligt. Välkomna hit. Tack, tack. Karim, en bra säsong. Två stycken dömda på grund av Blåljus. Ja, det är underbart. Det är kul att tittarna engagerar sig och kan av sig med tips och så vidare. Mm. Jättebra. Vi ska kolla lite i backspegeln på några av de fallen vi har tagit upp under säsongen. Den här mannen stal helt fräckt en 98-årig mans plånbok på Swedbank i Helsingborg. Men när hans vän såg honom i blåljus blev han ångerfull och gick självmant till polisen. Han blev dömd för stöld till skyddstillsyn. Vi visade tre killar som bröt sig in på ICA Kvantum i Landskrona. De är inte identifierade ännu. Men vi fick ett tips från en annan affär, Coop Nära på Örebrogatan i Helsingborg. Kanske kan det handla om samma killar. Känner du igen någon av gärningsmännen, hör du då av dig till polisen på 114 14 eller mejla blajus@24hd.se. Någon som däremot identifierade sig själv var den här mannen. Här fick vi in flera tips och kort därefter gick också han självmant till polisen efter att ha sett sig själv i programmet. Det visade sig då att han även var involverad i ett annat rån. Nu är han dömd till 3 års fängelse. Busskurskraschen i Landskrona fick stor medial uppmärksamhet. Nu är en 20-åring dömd till 15 månaders fängelse för dådet. Men i väntan på överklagan till hovrätten är han på fri fot och nu är han anklagad för ytterligare ett brott. Han sägs ha kört motorcykeln när en 54-årig kvinna blev påkörd i Landskrona och skadade sig rejält. Sedan dess håller mannen sig undan från polisen. Ja, Robert, det man undrar lite här, det är ju hur den här killen kan vara på fri fot. Han är dömd till 15 månaders fängelse. Varför är han fri att göra det här, om han nu har gjort det? Han satt ju för all del häktad precis efter busskurskraschen i Landskrona. Men sen drog den utredningen ut på tiden så länge, 1,5 år. Så att i väntan på rättegången så försattes han på fri fot. Så när det väl var dags för rättegång så var han en fri man. Sen dömdes han, precis som du säger, till 15 månaders fängelse. Men överklagade domen. Och är därmed inte formellt dömd än. Och under tiden vi väntar på rättegång i hovrätten så är han fortfarande på fri fot. Ett felbeslut kan man tycka när han har försvunnit. Ja, men facit i hand kan man ju säga, det väl lätt att säga det kanske. Att om det finns flyktfara heter det, så ska man sitta häktad. Om det finns risk för att begå nya brott i samma stil ska man sitta häktad. Men som sagt, det är lätt att säga nu. Men vi ska också komma ihåg, han är inte mer än misstänkt för den här nya historien. Och har man alla korten på borden så är det lätt att säga vad som borde ha gjorts om han borde ha häktats. Men så som förutsättningen var då så är det egentligen inte särskilt märkligt att han inte var häktad. Nej. Kommer ni hitta honom? Ja, absolut. Det är jag övertygad om. Min förhoppning är att han själv kommer in till polisen. Vi ska känna. Och det är så många i hans omgivning som vet hur man är och var han befinner sig. Förhoppningsvis kan någon ha stort engagemang och empati och med tanke på vad som har hänt och hör av sig. Ja, några andra som polisen verkligen vill ha tag i, det är Ängelholmsrånarna. Och nu ska vi visa er exakt hur det gick till. Här är övervakningsfilmerna och vittnesfilmer. Det är lördagsförmiddag i centrala Ängelholm. Solen skiner och i guldbutiken vandrar kunderna omkring. Bland annat en liten flicka. Hon ska senare fly tillsammans med de andra kunderna när rånarna kommer. Och damen i dörren kommer uppleva något hon aldrig kunnat ana. Utanför på gatan står fullt av folk. Killen i dörren är uppenbart nervös och ropar även efter killarna vid några tillfällen. Lyssnar man riktigt noga kan man höra att han ropar kom.
När rånarna försöker fly är det flera vittnen som försöker ingripa. Lyssnar man noga hör man hur en av killarna skriker: skjut han, skjut, skjut! Troligtvis syftar han på mannen i gul tröja som ställer sig framför mopeden. På filmen ser man en kille i rosa tröja. Han står också och filmar händelsen när han plötsligt träffas av ett skott i magen. Här är hans egna inspelning av händelsen. Ja, det är starka bilder får man säga. Mm. Det som slår mig direkt är ju att de här vittnena som står där, de bara står där. Ett rån pågår, det står en man i dörren med två pistoler. Varför gör de det? Vad tror du, Robert? Ja, jag tror de gör det av den enkla anledningen att det är inte sånt här som brukar hända på Storgatan i Ängelholm lördag förmiddag. Folk är chockade och kan inte ta in det de faktiskt ser. Nu vet jag inte alls vad de här vittnena har sett, men det skulle inte förvåna om flera av dem uppfattar det som en filminspelning, kanske något studentspex. Att allt annat än att det faktiskt är fråga om ett rån. Men i takt med att bilderna rullar här så ser man ju faktiskt att folk, det går upp för folk vad det egentligen är frågan om. Det är ju ändå några som reagerar. Det är faktiskt ganska många vittnen som ingriper när det här händer. Mm. Vad säger du om det? Det är ju viktigt att man kalkylerar med en risk. Men det är ju som tror du man tänker så när man är nej, men det är som Robban säger. Man förstår inte vad det är som händer. Nej. Och då börjar kalkylera vad som är farligt och inte farligt. Det kan man inte begära ju. Inte ens när det börjar skjuta så flyttar folk på sig egentligen. Nej, men jag tror inte folk förstår situationen. De kommer nog till sans i sinom tid, men just på platsen tror jag inte folk förstår. Nej. Fyra stycken greps strax efter det här. Alla är nu släppta. Mm. Vad kommer hända här tror du? Utredning pågår ju. Ofta när det är ett brott så är det en del material som ska på teknisk undersökning. Det är kompletterade förhör och så vidare. Mm. Så min förhoppning är att vi en vacker dag har de här dömda för detta. Mm. Vad säger du, Robert? Ja, det är ju klent med bevis som det är just nu, men jag har faktiskt en känsla av att polisen har betydligt fler kort att spela ut här så småningom. Kanske just i form av diverse kriminaltekniska analyser. Och själv är jag lite sugen på att se lite häftig modern kriminalteknik för en gångs skull. Och jag tänker då på röstidentifikation som hade varit värt att prova i det här sammanhanget, tycker jag. Som sagt, lyssnar man noga så hör man ju den ena rånaren skrika, uppmanar sin kompanjon att skjuta. Och även om det är en kort mening bara i stridens hetta så att säga, så kan det ge mycket. Det går alltså på kriminalteknisk väg att snäva in till exempel en persons ålder, ursprung med hyfsad precision och kanske mer än så. Så att, ja, jag hade gärna velat se ett försök med röstidentifikation. Tror du det kommer bli så? Jag kan inte svara på det tyvärr. Nej. Ja, och därmed får vi avrunda den här säsongen faktiskt. Men först så ska vi önska er tittare glad sommar med lite udda extra material som vi brukar göra när det är säsongsavslutning. Så ses vi igen till hösten. Hej då! Det här är Blåljus 2013. Ja, jävligt snygg alltså. Ja, de har ju en teori om att det inte är den här. Men nu börjar jag igen. Ja, det är bra. Ska vi se hur vi ser ut i håret? Det är ju den allmänna frågan. Naturlig skönhet kallas det besatt. Det kan vi ju veta. Ja, absolut. Vi har en akuk. Det gick inte så bra. En akuk. En akuk. Det gick inte så bra. Ingen fara. Göteborg. Funkar det här? Ser jag vig och läcker ut? Yes, ska vi köra? Absolut. Ni är redo? Ja. Alltid redo som scouterna säger. Jag måste knäppa den. Den öppnar sig själv. Blotta, Karin blotta bringan. Ja, det är bra just. Jag har klart på Eurovision och släppt loss. Ja, då kör vi.